effekten som behöver. Och då när ni kommer bonus, så ni som inte redan står, ni får ställa er upp. Och det är ju så när det kommer nästa gång. De flesta står här redan. Vad sa du där? Inte en enda slåss. Ja, det är ju fantastiskt. Ännu nej. Ja, jag vet ju att många av er har varit inne på Dragspelsexpots hemsida här inför det här världsrekordförsöket. Och där har, vilken service det har varit där under det här, den här hela våren här. Där har lagts ut både inspelningar och inte minst noter. Och vi har Yvonne Kronlund som har lagt ut de noterna och skrivit ner. Res på dig Yvonne! Så vi ger dig en applåd. Det vet vi att många är tacksamma för. Och Ronny Björn, han har spelat in de här låtarna. Så stort tack till Ronny också. Det var mycket att hurra för. Ja, då ska vi gå vidare med en kanske lite ovanlig låt. Den heter Varalskogsdunder. Jag tror den är norsk, men jag är inte helt säker. Men jag vet att durspelningsgruppen från Arvika spelade in den en gång i tiden. Reprisordningen där också. Ja, precis. Ja, vi tar reprisordningen där också. Första reprisen två gånger. Andra reprisen två gånger. Gå tillbaks till första en gång. Andra en gång. Och sen avslutar i första. Bra. Två gånger och andra reprisen två gånger. Håll utkik nu på Pers anvisningar, för den här är lite komplicerad reprismässigt. Men vi fixar det. Det vet jag många. Jag står och får kolla på. Ja, bra. Härligt.
Repriser. Första reprisen, andra reprisen och tredje reprisen där vi avslutar. Jag har inte kan
emellan med att om ni är intresserade klockan 20 så har Rosini-sällskapet där borta under trädet. Och då har du Tord Sölvesson, här som sitter här, som leder det. Då går ni bara rakt ner där och stannar där. Cornelius! Kallad Pio, för ni är intresserade på 50 sen. Hej Pio, säger ni. Så har vi på trummor. Får vi höra en trumvirvel. Tage Falk! Och så har vi på bas. Peter Ingvarsson! Från Ransäter. Munkfors, det är nära. Nästan här. Och så har vi från Norge. Så kommer här Tor Erik Falk. På gitarr. Då har vi kommit fram till Alfred på Hulte. Jag var ju nästan där förut, ja. Men vi kör första reprisen två gånger. Andra reprisen två gånger. Går tillbaka till första en gång och avslutar i andra sista gången. En gång. Vad roligt att se så många här ikväll. Jättekul, vilken tur vi hade med vädret, måste man kunna säga. Vi tittade klockan 5 idag på internet, på Guinness World Records. Och där var då förra året så slogs det rekord i Slovenien på någonting som heter Pannonica Harmonica Festival. Och där var det 1137 stycken bergspel. Ja, hur gick det då? Ja, vi kom upp i helt imponerande 924 i år. Men bra jobbat, vi tar dem nästa år, eller hur? Ja, hur var det gamla rekordet som hade satt det? Om ni tog det, var det som de hade i Kanada? Ja, just det. 2009 i Kanada, Camberley, så var de 985. Så det var bra nära där också. Ja, bättre lycka nästa gång, sa han. Men det är fantastiskt. Ja, det är fantastiskt. Mycket fantastiskt.
Har vi någon för Barncancerfonden här eller? Som skulle säga några ord för oss. Hej. Kommer det här? Välkommen här.